när våran extra kock håller på. Hej! Vad är det man behöver när man har ju julbord? Det är alltså inte benen välten! Vad är det för gott du har i skålen? Ja, det där är lim! Jaså. Nu kan jag gå till doktor Berg och se till vad han har för sig i sitt lilla bord. Ja, kolla så att det är mycket kittäcko. Vad här? Det tycker jag om att ha. Jag får kolla på dig allihopa. Alla kanske har. Vad heter du då? Bibel. Pyssel och papp. Hej då! Hej då!